Att Paulina helt har tappat kontrollen på både sina skulder och sitt spenderande är tydligt. Och det ska vi se närmare på i en första budgettavla. Okej, Paulina. Mm. Är du redo för att se hur din ekonomi ser ut? Jag är redo. Vad gäller din inkomst så är det precis som du säger. Den varierar kraftigt och den har gått upp och ner som en jojo. Mm. Tittar vi på ett snitt så har du en inkomst på 28 000. Mm. Så det är det vi har att utgå ifrån här när vi tittar på utgifterna. Okej. Boende 6 200 för att säga. Sådär ja, boendet, inga konstigheter. Nej. Mat, däremot så är det faktiskt en hel del konstigheter. 15 500 kronor varje månad. Och det är ju absolut största delen på utemat. Ja, vidare till transport. Och där ser vi att det är väldigt mycket taxi. Så du snittar på 700 kronor i månaden. Ja, men det är inte så farligt. Kläder är ju ett stort ämne i ditt liv. Och där får du ju mycket kläder förstås. Mm. Och sponsor tjänar pengar på det till och med. Men sen lägger du faktiskt en del utöver det. Det är 1700 som du lägger i snitt. Är det så? Aha, yes. Oj. Sparande finns ingenting någonstans. Inte ens i madrassen. Nej. Ja, där nollar vi. Och övrigt däremot så hade det varit helt att nolla. Men där har du lite av din livstid som poppar upp igen då. Mm. Och här har vi egentligen allt annat. Det är allt från mobiltelefoni till exempel. Och det är ju framförallt de här resorna. Det är den största bidragande orsaken till att övrigt är 10 800. Mm. Ja. Mm. Då har vi en sista kvar. Förutom den här 1 000 kronor privatskuld så har du ju en obetald telefonräkning på 10 800 som är på väg till inkasso. De två kände du till. Mm. Men vi ser också att du har ett gymkort och dessutom så finns det obetalda biljetter till SJ. Okay. Som också är inkasso och väldigt nära kronofogden. Är det så? Ja, det har ingen aning om. Det någon vecka nu. Okay. Och totalt sett så har du skulder som kostar 2,1 i månaden. Ja, 2100. Och med dem så får du räkna samman då vad du bränner varje månad. Vågar du? Det är jättejobbigt att räkna. 37 000. Och du får in 28 000 efter skatt. Det betyder då att... Vadå? Att jag går back. Att du går back. 9 000 kronor i månaden. Ja. Det är en del. Det är en del. Det är väldigt mycket. Mm. 9 000 i månaden, det är... Vad sjukt. Alltså jag har ju levt över mina tillgångar, ser jag nu. Jag har ju inte riktigt uppfattat det så kanske innan. I den här takten så blir det ju 110 000 nästan på ett år som du ökar på din skuld med. Om du fortsätter i den här takten. Så att, men vi är ju här för att hjälpa dig att bryta rövansrätt. Så vi ska väl göra det. Mm. Låt oss snacka om hur. Mm. Mm. Varför det har blivit som det har blivit. Det är ju för att jag har rest ifrån mina problem och ansvar. Och sen så har jag inte tagit tag i det ordentligt när jag kommit hem. Liksom så här, jag tänkte att någon annan löser det åt mig. Typ så här räkningar. Och sen typ så här mycket så här med samarbeten via sociala medier. Så jag har ju struntat i mycket sånt genom att åka iväg.